Hej, välkommen till verkstaden. Nu håller vi på med ett nygammalt projekt, kan man väl kalla det nästan. Jag ska försöka flytta fräshuvudet och fräsen från där den sitter på svarven och göra en separat ställning för den. Och det där har jag funderat på i, jag vet inte hur länge nu. Men nu är vi på gång. Nu ska vi göra ett försök i alla fall. Egentligen skulle jag ju ha haft ett riktigt koordinatbord. Men den här får duga så länge. Det är ett koordinatskruvstycke tror jag det kallas. Men det borde gå att använda lite grann av. Och det här kommer ju bli se ut så här då. Att jag har skaffat 2 10 mm järnplattor som är 250 i fyrkant. Och de ska ju ligga här. Den ska vara så där. Och sen är det en annan platta som ska svetsas fast ungefär här. Nu ska vi få den där att stå kanske. Vi kan hjälpa upp den, men lite sån där. Och då ska fräskolumnen sitta på den här sen då. Och så ska fräshuvudet sticka ut här. Och då får jag ju förhoppningsvis att den går också justera då sen. Med, för jag har satt i 8 stycken M16-bultar då som ska göra att jag kan vrida den här plattan lite så att jag kan justera in det riktigt. Så där ser fräskolumnen ut. Och den här var ju bra när jag köpte den, för den sitter ju direkt på svarven då, på baksidan av svarven. Men ju mer jag håller på med den här så man måste ju hela tiden skruva av svarv grejerna och skruva fast ett skruvstycke här så fort man ska borra ett hål. Och det här är ju ett jädra jobb, för skruvstycke måste man ju justera in också samtidigt. Och det är det jag tänker slippa, så jag tänkte få flytta den här nu då och ställa hela den där kolumnen och svarvhuvudet på den här. Så det är vårt nya projekt. Ja, så det är ju det vi håller på med. Och den här undre plattan på den här nu då, den här ska ju svetsas i de här järnena. Och järnena i sig ska ju skruvas fast i bänken. Och den här ska ju också skruvas fast på den här plattan då så småningom. Så jag får hoppas det blir bra. Jag hade kanske önskat haft ett koordinatbord, men vi får väl se om det blir det i framtid. Det är nästan 10 000 kronor det, och det kändes lite väl mycket. Ja, vi får se. Men det är vad vi håller på med just nu. Så tack och hej från verkstaden den här gången. Hej då!